Okej. Hej och välkomna till något spel jag inte fan vet vad det är. Jag bara laddade ner en massa spel. Okej, what the fuck är det här? What the fuck är det här? Okej, kommunism. Nej, amerikaner gillar inte kommunism, okej. Sådär. Sådär. What the fuck är det här? What the fuck är det? Hopp, hopp. Hopp. En ese es aquí ninguno. En fuck off. Que así de fafotuza. Jag blir kommunist. Fuck off. Okej, okay, I'm fuck it. Där. I'm fuck it. Där. Där. Va? Faktiskt den där personen. Där nu, jag kör. Okej. Så. Behöver man ens ta de där pengarna? Man får ju ändå pengar bara om man går. Fucking kom igen. Kom igen, hoppa över. Okej, kommunism, nej. Okej, ingen kommunism. Det finns så mycket kommunism. Alltså, vad är det? Får jag snälla bara komma till tusen där i fucking skit. Så fan. Sen låt mig bara komma till tusen. Kom igen. Det är snart halvvägs. Oh! Så fuck off de där spikarna. Det finns massa spikar. Oh shit, många människor. Jag ber mig inte. Oh shit. Håker mig och är det där drottningen? Storbritanniens drottning. Okej, ska jag bara... Åh, oh, fuck, jag kom typ på 900. Varför måste det vara så där många jävla typ agenter? Tjejagen. Okej, ingen kommunism. Bra. Nej, just det, gå snälla. Kom igen, får jag bara komma dit? Kom igen. Jag tog redan mig från kommunismen. Nice. Ja, snart halvvägs. Kom igen. Kan kommunismen bara försvinna? Jag vet ju, jag ska snälla kommunismen. Kom igen. Yes!
Okej, okay, fuck det här spelet. Fuck det här spelet. Okej, okay, det här är ett fucking skitspel. Jag ger det 0 av 10.